Gå in, Mille. Vise, sluta upp lite när jag går. Fan, bra. Kalle, bra. Nästa. Kom igen, William. Det ska du ha, William. Upp i benet. Lugn dig, lugn. Hitta orange. Kom igen, jaga. Vem gäller det? Ta den till dig. Det är enkelt när jag... Bra, ta lugnt här. Titta fram. Här är mitten, där! Mitten! Kom igen, kom igen, kom igen! Abba, kom igen! Där ska du gå bak på gamlinjen, så kan jag se dig! Hört, William. Ni måste hjälpa dig, jo! Ja, William. Lugn! Lugn! Kör! Gå ut ifrån, William! Lugn! Nej! Mycket bra, Alvin! Jättebra! Mycket bra, Alvin! Kalle, du måste ha koll på honom. Du ställ! Han är hela tiden bakom. Så killar, nu tar vi tag i det. Ut! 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 Bra, Tobbe! William! Bra, Neo! Bastian, noga där nere. Han kommer hela tiden, han ligger hela tiden med Robbe, Bastian. Bra, Mille! Bastian, vaken! Nej, det måste gå av. Gå, ja. Backa hem!
Stay in.
dig upp. Kalle, en kan ta dig ett jobb en gång och ha han. Anton! Ja, på Anton! Ja! Kom igen! Show!